Hej! Idag så tänkte jag att vi skulle göra en nyårstag. Så att jag hittade en hemsida med lite nyårstag-frågor. Med lite nyårsfrågor. Så jag tänkte vi kunde svara på idag. Det kan väl bli lite kul. Och jag ursäktar att ljuset inte är det absolut bästa. Det är jättesvårt att få mina lampor så att det blir riktigt bra ljus. Jag har ju inte mitt sminkbord på platsen med liksom ordentliga lampor och grejer. Så att vi får leva med det här så länge. Och ja, jag länkar ju såklart hemsidan med frågorna nere i beskrivningen. Men innan vi sätter igång så får ni inte glömma att gilla den här videon och prenumerera på kanalen. Så sätter vi igång. Ja, och det är 11 stycken frågor totalt. Eller det är 12. Men den sista frågan är mina nyårslöften. Och det blir en helt egen video som ni får vänta på. Så att 11 frågor blir det som vi svarar på. Och de är på engelska. Och som vanligt kommer jag kanske översätta första frågan. Glömma bort och sen översätta kanske någon fråga här och där. Nu vet du hur det funkar. Vi sätter igång. If you could look back on one memory from last year that you wish you could relive, what would it be? Om jag kunde se tillbaka på ett minne det här året, om jag kunde återleva. Jag vet inte. Finns det något sånt som jag skulle vilja återleva? Det låter som att jag haft ett hemskt år. Det har jag inte. Men jag tror nog att jag skulle välja bara för någon vecka sedan faktiskt. Antingen bara för någon vecka. Nej. Nu vet jag vad jag nog skulle vilja återleva. När jag fick min Chanel. Det är ett minne jag gärna skulle vilja återleva för att jag var så lycklig. Eller ja, jag lever fortfarande på Chanelen. Nej, men det första minnet jag tänkte på, det var nog för någon vecka sedan, bara här i veckan, när vi satte in sängen och sådär och liksom mitt rum blev mer klart. Det är inte helt klart än. Vi saknar sminkbord och garderober och sängbord och lite grejer. Men när det blev liksom beboeligt. Och så när rummet blev beboeligt och när jag fick min Chanel, jag skulle nog säga de två är nog på lika bra. Sen, what was one New Year's resolution that you accomplished? Jag minns inte många av mina nyårslöften, men jag minns ett nyårslöfte bättre än något annat som jag har hållit så gott jag kan. Och det var att jag lovade mig själv att inte ge upp. Och att inte ge upp då, vad jag menade då, det kanske är svårt när man säger bara ge inte upp. Men ge inte upp, det var just då att jag inte ville sluta träna. Och så, och jag tränade på ett extremt sjukt sätt. Största delen av det här året, det är bara på senare tid som jag verkligen har hittat rätt i träningen. Och jag lovade att inte ge upp. Vilket jag inte gjorde. Och även om det var ett hemskt sätt jag tränade då. Men jag gillar att se det positiva i saker. Och i och med att jag gjorde det så hittade jag nu ett sätt som är helt fantastiskt. Och som ger mig bara glädje. Så att ja, jag gav inte upp. Och tack vare att jag inte gjorde det så hittade jag rätt till slut. Oftast så, jag är en sån person som är väldigt svartvit, så att jag går oftast från det ena extrema till det andra tills jag till slut hittar balans. Och tack vare att jag hade en period där jag inte tränade alls för att sen ha en period där jag tränade alls för mycket så har jag nu balans och ja. Men det var ett nyårslöfte jag höll och det är jag väldigt glad för faktiskt. Även om det var ren och skär tortyr i början så är det nu, så blev det någonting bra. Och så. Three words to describe last year. Uff. Turbulent. Vad ska jag säga? Ja. Turbulent. Ledsamt. Och Chanel. Jag vet faktiskt inte vad jag ska säga. Det har hänt så mycket det här året känns det som. Och det känns som att jag för första gången har börjat vara
mig själv ordentligt. Det är liksom, jag har alltid blivit, alltså folk har alltid sagt att jag alltid varit mig själv, men det har jag aldrig varit egentligen. Utan det är förrän det här året som jag verkligen har börjat vara mig själv och börjat leva på ett sätt som jag trivs och börjat, jag vet inte, bara leva ut det liv jag vill leva. Men det har ju också varit, alltså det har inte varit en lätt väg det här året. Det har varit mycket med ätstörning, blivit sviken, blivit dissad och jobbat och allt möjligt. Så att jag vet faktiskt inte hur jag ska beskriva det. Best music related creation inspiration last year by an artist in your opinion. Jag skulle nog säga framför allt en låt med Sabrina Carpenter och några till. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg vilka mer det är, men det är en, ja, det är liksom hon och några till. Och den låten heter On My Way. Ni har säkert hört den. Och jag älskar den låten för att i den låten så sjunger de No, nobody but me can keep me safe and I'm on my way. Och jag älskar den för att jag har problem med att lita på människor och litar mest på mig själv. Men det är också därför jag älskar, alltså det kanske låter jättesorgligt, men det är därför jag älskar den låten, för det är verkligen så här, nobody but me can keep me safe. Det är liksom, jag vill inte förlita mig på att någon annan ska liksom hjälpa mig, för att i slutändan så den man alltid har med sig hela tiden är sig själv. Så att nobody but me can keep me safe and I'm on my way. Och det tycker jag, ja, jag bara älskar också just det där att det liksom I'm on my way. Då är det verkligen så här, det finns ingen som kan rädda mig utom jag, och liksom jag ska göra det också. Och sådär, och det gillar jag, alltså framförallt också för att när man också har anorexia och ska bli frisk i det, det är liksom, folk kan ge dig verktyg, folk kan finnas där, men det är du som måste göra det. Det är liksom, om min mamma äter en macka, det hjälper inte mig, liksom, utan det är jag som måste göra det. Och i och med det också så tycker jag om just det där, and I'm on my way, liksom. Det är jag som ska göra det. Jag är den enda som kan göra det här och jag tänker också göra det. Så att den, ja, den älskar jag. Something you're looking forward to this coming year. Något som jag verkligen ser fram emot är att dels bli frisk. Jag försöker ju så gott jag kan att bli frisk. Men också praktik. Det ser jag fram emot. Jag ska praktisera hela vårterminen på Big Book. Och det ser jag fram emot så mycket. Jag älskar verkligen att vara där. Jag älskade det förra året och jag ser så fram emot i år. Förra året så var det ju bara en vecka, för det var ju liksom i nian. Men i år när det är gymnasiet så är det ju hela vårterminen. Och jag gruvar mig också inför det, för att jag har ju varit sjukskriven nu ett tag. Och jag kommer vara sjukskriven i största delen av januari också. För sen så ska vi ha ett möte med skolan och då ska vi liksom ge upp en plan, för att målet är att jag ska kunna under våren och kanske sommarlovet ta igen allt jag har missat. Och då kunna liksom fortsätta tvåan som om ingenting hade hänt liksom, och kunna ta studenten sen som alla andra. Och därför så, ja, väntar jag med att komma tillbaka till skolan tills mötet. Men jag gruvar mig lite inför skolan, för att jag vet inte riktigt hur det kommer gå. Jag vet inte om jag kommer bli sönderstressad igen eller om det kommer gå bra, eller liksom om, jag är rädd att också att det ska liksom trigga mig till så här relapse i min anorexia och så, att jag kommer bli mycket, mycket sämre då och sådär. Men praktiken ser jag verkligen fram emot, och att bli frisk, alltså jag ser så fram emot att kunna ta en fika utan problem liksom, att kunna, ja, kunna gå förbi ett café och bara säga, ja men jag skulle vilja ha en fika, ja men jag tar en fika liksom. Eller att om en kompis mässar och bara, tjena, vill du ta en fika? Jag har inga kompisar som mässar mig och frågar om jag vill ta en fika. Men om någon skulle göra det någon gång, och det inte är corona, att man bara kan ta en fika utan vidare eftertanke liksom. Det ser jag fram emot. Sen så har vi
What did last year teach you? Vad lärde det senaste året mig? Gud, det känns som att jag har lärt mig jättemycket, men jag har lärt mig att man kan, bara man jobbar för någonting så kan man göra vad som helst. Jag har alltid varit en person som alltid sagt att nej, men jag kan inte det där. Det där går inte. Jag är inte ämnad för att göra det där. Utan det där går inte. Det där, nej. Men det här året så har jag gjort så mycket. Alltså jag har... Ja, alltså jag har blivit mycket vigare. Jag har alltid sagt att jag kommer aldrig kunna vara vig. Jag är inte menad för att vara vig. Nu har jag stretchat. Jag är ganska vig. Alltså jag är inte överdrivet vig, men alltså jag är ganska vig. Jag är ganska stark. Liksom jag har lyft vikter. Nu lyfter jag inte, men jag gör annan typ av styrketräning. Det är liksom så här, jag har lärt mig att om man verkligen kämpar för något så går det. Och att ja, livet inte alltid är så hemskt. Även om det ofta kan kännas väldigt, väldigt hemskt för mig ibland. Due to anorexia. Så det är ändå inte så hemskt. Och även att jag har lärt mig att man ska våga leva lite. Ta chanser. Och att det oftast är bättre att veta än att inte veta. Där syftar jag framförallt på att jag berättade för mitt crush att jag gillade honom. Men det känns ändå bättre att veta att han inte gillade mig. För att om jag kan tänka tillbaka på andra personer jag haft crush på. Då jag aldrig visade det, jag sa ingenting. Jag kunde berätta för kompisar och typ stirra på dem. Okej, inte stirra på dem. Men alltså så här, jag vågade aldrig göra någonting. För jag var så här, de kommer aldrig gilla mig ändå. Men då är man så här, då slutar det bara med att man tänker. Men om jag skulle gjort något då? Om jag skulle ha försökt, tänk om liksom. Så att det är alltid bättre att försöka. Och jag försökte och han gillade mig inte. Men då vet jag i alla fall. Och då slipper jag undra. För annars hade jag bara så här, men tänk om. Men nu slipper jag undra. Nu kan jag bara säga okej. Försöka gå vidare. Så det är nog ganska mycket jag har lärt mig. What was your most worn clothing item of last year? Dels nu mina oversized tröjor. Det är de bästa tröjorna någonsin. Men annars också, alltså träningskläder har varit något jag har hela tiden. Och det finns ett plagg jag har haft mest. Det är två plagg som jag har haft mest. Det är min klasströja och min Stilinski-tröja. De två har jag hela tiden. Eller jag hade dem hela tiden tills jag köpte de nya tröjorna. För nu är de nya tröjorna hela tiden. Men klasströjan och Stilinski, de två. If you had to sum up your year in one word, what would it be? Jag har nyss varit tre, nu var det ett. Jag tror nog att det skulle vara jag. Och nu kanske ni tänker, vad då jag? Men som jag sa, jag känner att jag verkligen har hittat mig själv och kunnat vara mig själv. Så därför skulle jag nog säga jag. What are you hoping for more of this coming year? Jag hoppas på att mer hitta mig själv mer, framförallt. Att verkligen kunna uttrycka mig själv på det sätt som jag vill. Och att inte bry mig om vad andra tycker. För att jag hela tiden, sen jag var i princip spädbarn, levt mitt liv som jag tror att alla andra förväntar sig att jag ska göra. Det är liksom, har jag trott att alla förväntar sig att jag ska ha en rosa tröja fast jag vill ha en svart, då tar jag den rosa för alla förväntar sig att jag ska ha en rosa. Även om ingen bryr sig egentligen om vad jag har på mig. Men jag har alltid gjort så och jag hoppas det här året att kunna verkligen kunna ta den svarta istället. Och så, och till exempel, alltså jag har ju beställt en, eller jag har inte beställt en än, men jag ska beställa en frisörtid för att fixa mitt hår, för att verkligen fixa det på det sättet som jag verkligen vill ha det. Och så, det är så här, jag har ingenting emot det som det är just nu, det är inget fel på det, men det är inte jag. Det är liksom, jag vill inte ha det här.
Jag vill ha något annat. Och då tänker jag att jag ska fixa det och försöka verkligen hitta min klädstil. Det är så jag vet inte ens vad jag tycker om. Jag har ingen aning. Så att det vill jag ha mer av verkligen. Och mer recovery. Alltså jag vill så gärna bli av med de här tankarna och med allt det här liksom. Och jag liksom få hjälp ordentligt och komma fram till allt. Alltså jag ska utredas för om jag har en diagnos. Det ser jag så fram emot, för jag vill verkligen veta om jag har det. Och så, för att det är kuratorer och så som har misstänkt. Det är några kuratorer och några läkare som har misstänkt att jag har någon form av diagnos. Och det tycker jag också att så här, jag har misstänkt det hur länge som helst men aldrig riktigt fått veta det. Och det känns också som en grej som är så här, jag vill veta det för att kunna verkligen veta vem jag är liksom. Och skulle det vara så att jag inte har någon, men då har jag ingen. Men har jag någon så har jag det. Och då, ja som sagt, jag vill verkligen hitta mig själv bara. Få saker svart på vitt. Det är något jag verkligen vill det här året. What are you hoping for less of this coming year? Jag hoppas på att få mindre. Bry mig mindre. Alltså, att verkligen bara sluta bry mig om vad jag tror att alla förväntar sig. Och att kunna, ja men som sagt, att bry mig mindre om vad andra tycker och leva mer för mig. Och så, och att det inte ska vara för alla andra jämt, utan ja, bry mig mindre om andra helt enkelt. Alltså, inte på ett själviskt sätt så att liksom jag ska typ spotta på alla andra och bara, du, jag är bättre än du. Inte så, utan var mer så här, jag menar alltså prioritera mig själv mer och, eller så här. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara, men alltså så här, att ta beslut som gäller mig för min skull och inte, ja men vi kan ta exemplet med tröjan igen, då ska jag inte tänka vad tror alla andra eller vad förväntar sig alla andra eller vad vill alla andra att jag ska ha på mig, då ska det vara vad vill jag ha på mig liksom. Så att ja, mindre bry mig helt enkelt. Best book you read the last year. Och den bästa boken jag läste, gud, jag skulle nog säga, jag har nog två svar på det här. Det första är After. Den första After-boken. Jag tycker att den var väldigt, väldigt bra. Så att, absolut den. Och sen så skulle jag nog också säga The Host. För något som jag älskar med The Host är att, alltså jag är en person som sagt som har extremt mycket tankar. Alltså ni förstår inte hur mycket som för sig går in i min hjärna. Alltså, jag har så mycket tankar. Och jag blir så uttråkad av mina egna tankar. Eller så här, jag blir väldigt lätt uttråkad. Så är jag. Och jag vill hela tiden till nästa punkt. Så att jag avslutar inte ens mina egna tankar i mitt huvud. Jag kan tänka, om jag ska tänka meningen, det här var en fin rosa kudde. Då blir det, det här var gula strumpor, fin rosa kudde. Det är liksom, det kommer en ny mening mitt emellan. Och de överlappar varandra. Och allting blir bara knas. Och det är som att, och i och med min anorexia så är det som att vi är två stycken här inne. Det är liksom hela tiden, det är som att vi är två, det är som att vi är massa personer här inne. Och det jag gillar med The Host är att då är de bokstavligen två stycken i en och samma hjärna. Och även om det inte är på samma sätt så känns det ändå som att jag kunde relatera till det och kunna läsa om någon som faktiskt hade konversationer med en riktig person i sin hjärna. Det är liksom, jag kunde relatera till det liksom. Och jag kände att jag kunde känna igen mig mer i det. Och att det var att ja, men ja, alltså det är så här, det är svårt att hitta någonting och känna igen sig i med det här tankesättet. Med att det är som att ni är 7 pers i hjärnan. Alltså det är som att, alltså min hjärna är som en debatt innan ett val. Alltså det är som, det är valvaka hela tiden för mig. Hjärna liksom, det är hela tiden, man debatterar om allt. Alltså min hjärna håller på att debattera nu.
Det är liksom, ni ser hur min blick fladdrar hela tiden. Det är för att jag måste titta på något nytt hela tiden. Och det är bara, intryck. Alltså det här var lite så här. Det var sista frågan. Men det där var lite, det här tycker jag var lite mer djup video ändå. Alltså jag vet inte, det känns som att jag har öppnat upp mig lite mer till er. Det var inte tanken. Tanken var att det bara skulle vara en rolig video. Men det känns ändå som att det var ganska välbehövligt. Alltså jag, det känns som att jag fått mycket sagt. Liksom, vissa saker kanske bara var i förbifarten. Vissa saker var inte i förbifarten. Men alltså så här, det, jag vet inte, det känns bara som att jag har fått mycket viktigt sagt. Helt enkelt. Så att, ja. Men det var allt för den här videon. Och som sagt så länkar jag hemsidan med frågorna här nere. Och ni får jättegärna skriva svar på frågorna här nere. Så, alltså era svar. Och sådär. Men ja, det var allt för den här videon. Glöm inte att vara själv, vara unik, vara en divat. Ta en divat.